Okej, så innan den videon startar vill jag bara säga att det här är en ny lite serie jag tänkte starta på min YouTube-kanal. Och det här är då clips och roliga highlights jag har fått från min livestream. Jag livestreamar mycket på twitch.tv/sampe2. Följ med om ni inte redan gör det. Och ja, jag plockar ut det roligaste som har hänt liksom senaste månaderna. Och ja, glöm inte att lämna fet like om ni vill se mer utav den här scenen. Och vi är väldigt nära 20k subs nu, så prenumerera på kanalen om ni inte redan har gjort det. Så hoppas ni enjoyar videon, så kör vi! Oh my god, vänta, va? Ey, $50! Oh my god, oh my god, nej, hej Sampe, vet du, du är bäst på det du gör, du är kung. Oh my god, vänta, va? Vänta, va? Ja grabbar, jag fick en $50 donation. Nej. What the fuck? Hype, mannen. Alltså. Nej, vad fan. Oh my god, nej. $80! Det här måste ju vara något skämt. Ej brorsan, $80! Är det samma snubbe? Ja, det är samma snubbe. Det är just det jag tänker. Nej. $70. Sådär, nu har jag donerat $200. Alltså! Nej. Nej. Alltså, jag hoppar ut genom fönstret. Alltså, grabbar, vi ses. Jag hoppar ut. Hur kommer hon upp här, Victor? Du bara hoppar. Alltså. Oh my god, alltså din stege, jag kan ju klättra ner där. Alltså jag kan inte hypa. För det här är över min hype nivå, om du fattar. Det finns en gräns för hype. Alltså du har nått hype. Alltså what the fuck, mannen. Kolla nu när de vinner. De skriker som de vinner 1 miljard. Så den här videon, bäst på YouTube. Om de här skulle ha fått den där $220 donation, undrar hur mycket de skulle vara döda, eller hur? De skulle vara döda. De hade legat på golvet och så hade du tänt el på sig själv. Bam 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 bam. Jag kommer sova imorgon kväll eller någonting. My man, Axbom, the one and only, subscribade precis. Alltså för er som inte vet om Axbom är, det är my man, det är min homie, det är min broder. Ey, Citrus just subscribe, Citrus! Kan jag få lite hype för Citrus eller? The one and only ginger gamer alltså. Jag plantar för short. Åh, min mus! Hallå! Åh, min mus på hallå! Ja, det är bara att skriva utropstecken Spotify i chatten så kommer det fram en Spotify-lista. Vad fan går för det? Åh, vilken jävla kung! Oh, what the fuck? What the fuck? Anton, såg du det? Nej, jag såg inte, vad hände? Va? What the fuck? Vad fick han timeout för att skriva? Du svarade. Åh, han är så glidig! Falken HD! Falken, my man! Kan få hype nu? Kan få hype för Falle boy? Falle, my man! Kan få lite hype nu för fan? Falle hype! Jag var typ higher. Kod. Du är död där alltså. Sampe. Jag pikar din. Lungan boys, Samuel vet vad det är. Mm-hmm.
Det är min Nocco! Det är min Nocco som gör det där. Den här kan jag hjälpa till alltså. Den är nice, rekommenderas. Mom, get the camera. Ja, tre lådor och stars. Han sköt med luften. Eller på stars. Alla har. Det är typ två stars. Och tja! Alla pushar. Oj. Hej. Är det sen? Åh, ni så glider. Nej, inte nu! Åh! Muffin nörglider med sub och jag får en fucking 4K! Hype för fan! Hype alltså!